för de bästa där de har. Du vet som gör allting för att kunna ha det kvar. Och andra fliser svin för att göra mamma glad. Börjar det så, jag är en törstig normal. I natten när jag sover, och bara jag är kvar. En som under stjärnorna håller jag mitt tal. Natten när alla sover, och bara jag är kvar. Då tar jag precis, precis vad jag vill ha. Jag vill ha allt. På lyckliga gatan går bankmän på rad. I deras ögon ser jag börskursens ras. Jag vill stanna världen så att alla trillar av. I natt ska jag försöka på gatorna så strål. I natt när alla sover, bara jag är kvar. Ensam under stjärnorna håller jag mitt tag. I natt när alla sover, bara jag är kvar. Tar jag precis, precis vad jag vill ha. Jag vill ha allt. Alla som inte vet varför jorden aldrig slutar snurra upp och ner. Men det är min hemlighet och det är bara jag som vet. Atombombsrecepten och varför knarkarna ler. Jag vet jag är förbjuden av rikets högre män. Och jag vet att skicka brev till djävulen. Så i natt när alla sover och bara jag är kvar. Ensam under stjärnorna håller jag mitt tag. Sover, och bara jag är kvar. Och tar jag precis, precis vad jag vill ha. Jag vill ha allt. Allt. Välkomna då. Jag har någonting. Nej! Vi har någonting som heter som eld. Fingrar som ligger på min
tävlan. Vi har den äran att få presentera Kanonsång, en punklåt från 1933. Jimmy kom hit, var Johnny redan här och George hade en större chans, grann. Vem du än är så lova och svär att älska vårat fältslag. Det här är ett fartyg, arméns kamratliv. Se en värld du aldrig sett. Skulle det bli trist någon dag, hittar vi någon liten stad. Om folk där skulle krångla, kan de det bitigt fångra. Vi slaktar dem för vi äter, vår namn börjar. Jimmy söp tills han fick upp sig igen och Johnny sov i diket. George visar hur han handskas med män och plundrar alla liv. Vi spelar kort om vem som gjort vad. Det här är syndarnas charad. Dum mikrofon, stygg. Det är som tiden här står still. Här under frihetens sigill. De tatuerar in tristessen. Så tills nästa gång vi ses. Hur så? Yeah.
Café Cosmopolit har vi här. Jag kommer ner till jorden, en kall
gjort så vackert. Jag ställde mig ledet och ni sa så här: nu lämnar du oss aldrig. Det här blir mitt sista färd. Inga änglar sjöng i natten. När började gå en kogljus pojke utan mål. Han i hand gick ut lika rädda allihop. Ibland försökte prata, men oftast blev det bara något ord. Österns röda ros. Yeah.
verkligen fred vi vill ha. Är det verkligen fredag? Nej, det är det inte. Okej, en skånsk våldsång. Den är inte skriven utav Peter Puders, men någon gammal skåning var det väl. Thank you.
Vi har faktiskt spelat in en sång som en man som heter Cornelis Fresig. Det har väl ni kanske aldrig hört, men 1963 kanske gjorde han någonting som heter Personliga Persson. Så här. Det är en vals, så ni får gärna liksom hångla eller... bli ännu grövre. Så ja, det behöver jag nog syn på oss. Personliga Persson satt en morgon vid frukostbordet och läste i morgonbladet att det senaste lustmordet bjöd på en mängd pikanta detaljer. Mördaren hade använt vissa attiral, dessa nämndes i bladet, och det var ju bradet! Personliga Perssons fru och hans vidriga dotter besutto i sina särkare nu och sina papiljotter. Persson såg på dem med föga sympati, i sin stilla sinne tänkte Persson tvi, fast han ingenting sa det, och det var ju bra det! Personliga Persson far med bussen som alla andra, i överrock och handskar och hatt låter han sina tankar vandra. Och tankarna far precis som de vill, ingen hade kunnat gissa sig till vilka tankar han hade, och det var ju bra det! Var är vargen? Var är vargen? Var är vargen? Var är vargen? Var är vargen?
kickar! Kickar! President! Yes.
Studio korrekt. Din pekpinne i eten. Lyssna, lär, lyg. Lyssna, lär, lyg. Nu får ni ta och lugna ner lite grann här nere, va? Inför denna ovationsartade bifallsstorm gentemot oss från Studio Korrekt så känner vi oss nu naturligtvis hedrade. Att ta itu med det vackra och fina och mjuka ämne som vi nu ska ta itu med. Eftersom man har bett oss från skivbolaget Mistlurs sida, som ju ansvarar för gruppen Imperiet, att ombesörja överräckandet av diverse guldskivor till den här gruppen. Det blir inte utan att vi tar del i den där applånen. Man har alltså från skivbolaget Mistlurs sida sett till att det här ska gå korrekt tillväga. Och vad är väl korrektare än att be Studio Korrekt och se till att det här går korrekt tillväga. Det är därför både ni och vi hälsar oss själva välkomna på scenen Studio Korrekt. Officiant Göran Linderoth. Studio Korrekts spaningsrotel och avlyssningsenhet känner till att popgruppen Imperiet, som nu alltså ska gå i pension, i egenskap av rebeller har avsagt sig eventuella guldklockor. Men de ser gärna att de till sist och efter lång väntan får de guldskivor som de då har slavat ihop till under 80-talet åt sitt skivbolag. Kan vi då få be Mistlurs disponent Peter Yngen komma in på scenen med guldskivorna? Peter Yngen! Hälsa disponent Yngen välkomna med en stram och marknadsmässig applåd. Tom. Välkommen Peter Yngen! Och som ni alla vet är ju Peter Yngen ett radikalt affärsgeni som har bevisat att det går att uppnå framgång och lönsamhet även om man på marknaden saluför konstnärligt utformad samhällskritik och rebellisk svartsyn i skivform. Som ni har köpt. Klappa! Men för att det här ska gå smidigt tillväga ber vi nu dig, disponent Yngen, att inta en något. Lär dig att hålla mun när annan talar. För det här är säkert det ska gå smidigt och ordentligt tillväga ber vi nu dig, disponent Yngen, att inta en något förnedrande springpojksposition här på scenen med guldskivorna i famnen. Vi vill gärna se dig där borta. Ja. Och medan disponent Yngen gör sig redo så får jag bli imperialist Fred Asp, trumslagare i Imperiet, att göra entré. Fred Asp. Hej Fred, kliv fram här på scenen. Och så överräcker disponent Yngen. Ja Fred, du hör ju själv vad det är för attityd som gäller här. Nu råkar ju jag, Fred, känna till att det finns de här i publiken som av någon underlig anledning ställer sig frågan: är det verkligen Fred vi vill ha till varje tänkbart pris? När alla känner till att det självklart är Fred som ska ha pris till varje tänkbart pris. Får jag alltså nu be imperialistbasisten Christian Falk att ta plats på scenen, varvid ni återvisar vördnad. Ryck upp dig nu, Christian gruppen. Falk! Hej Christian. Ja. Inget. Ja Christian, eftersom jag ju vet att både du och jag delar barnavårdscentral tillsammans, så är inte det bara det värt en extra applåd?
så törs väl jag ta mig friheten och påstå att du i alla fall är en person vars röstläge står i omvänt förhållande till det instrument du trakterar i imperiet, eller hur? Det stämmer. Just det! Har nu Christian Falk fått sin guldskiva? Ja, det har han. Ja, just det. Han har fått guldet, han har lämnat scenen. Och sist men inte minst... Joakim Tåström! Joakim Tåström. Ärkeimperialisten Joakim Tåström. Tåström. Har vi möjligen tillgång till ärkeimperialisten Joakim Tåström? Ja, jag tycker ni beter er lite adagio där ute. Ja, kom igen nu, får vi upp Joakim Tåström på scenen här. Ja, kom igen! Så mycket för guld. Ja, Joakim, är det inte så att du impersonerar den officiella svensk som har gett sjukdomen Djurgården ett mänskligt ansikte? Divalater. Exakt. Och därmed kan fortsättningen på imperiets avskedskonsert börja. Får vi spela nu? Natt efter natt efter natt efter natt.
med musiken och själv har jag ont i huvudet. Imorgon kommer vi alla vakna utan namn och utan minne, och golvet kommer vara blött av och rock'n'roll, och utanför snurrar Sverige. Ja, då kan ni få höra den. Vi har nämligen repeterat på dagen. Det var på tiden, va?
Jag har läst i tidningen att vi är kända för att inte repetera. Jag undrar hur många journalister som brukar hänga på våra repetitioner. Peter Puders är antagligen journalist. Alltså. Jag har inte tänkt på det förr. Nej, förlåt. Blå himlen, blå. Thank you.
Thank you.
sidorna längs bort. Diver, sviker, staten och kapitalet. Hur liksom, hur kan man... Hur är han egentligen? Det måste ju vara... Måste man ju vara så hjärtat. Vad fan trycker man upp sådana tröjor och så vill man ta en extra. Nej, lägg av. Men det är en skitbra teori. Jag menar, jag har en teori. Ja, det går. Ja. Thank you.
ta upp och visa att ni har en dag. Rock and roll, rock and roll, rock and roll.
Ett gaffa.
så jävla sur och resig och gnällig. Jag är lite kexig också. Ja, men fan. Det är enormt. Det var så jävla bra att se vad som hände där. Displayen på syntet. Det är som att den exploderar. Vadå, glaset sprang på den? Nej, plattan till. Lådorna försvann. Ja, så blir det något. Det blir kursljus på. Det försvinner lådorna. Vad stort på dem. Snabbare. Paj alltså. Det hängde här tidigare som hände ifrån. Jag hade förstått på den början. Vad fan är det? Alltså, jag måste... Jag får bara köpa ner det på. Det är så här vanliga. Så den är här plattan. På P.A. Belinda Carl.